Karin Bjørkegren Jones som har en bok i famnen som du har skrivit. Mm. För det handlar om det här som alla behöver. Att man ska leva utan stress. Så det är så svårt. Jättesvårt. Ja, tycker du med? Självklart är det därför man skriver en sån bok. För att man har det att jobba med. Och det jobbar jag med varenda dag. Mm. Något som jag liksom, Du har ju skrivit och visat upp dig också när du genomgick en tuff behandling. Du fick bröstcancer. Mm. Och du hittade i hela den här resan också både yoga, meditation, allt det där som är den här inre kraften. Nu hade jag ju kraft som kunde krossa glas. Ja, det hade ju en inre Men det kraft. Gäller att fokusera på något sätt. Mm. Så att man blir av med sin stress. Jag hade ju som tur var börjat med yoga innan. Så att jag hade ju det, den fokusen och den disciplinen hade jag med mig. Vilket jag förstod ju att gud vad bra att ha det med sig när man får en sånt otroligt stress. Slag som det ju är att få liksom, en sjukdom som ju faktiskt ska jag leva eller ska jag dö. Och då kunde jag använda yogan dels för att må bättre men också yogaandningen genom att andas bort ångest och oro och illamåendet med cytostatikan kunde jag liksom andas bort. Nu pratar vi som vet kanske rätt självklart. Vad är yogaandning? Kan du ta ett yogaandetag? Kan man göra så? Ja, det kan man väl göra. Ja. Ett bra är ju att man andas in. Man tänker att man andas in och så räknar man i huvudet till 3 eller 4. Mm. Och sen andas man ut det dubbla. Mm. Så, att, så här, ska jag visa det? Ja. Bara man hör dig andas blir man lugn. Ja. Så vi har ju det här redskapet med oss. Ja, och vi andas ofta här uppe, va? Alldeles för kort. Stressandas. Så djupa yogandetag sådär. Genom andas näsan. In genom näsan och räkna till 4 och sen dubbelt så lång tid ska det ta att andas ut. Det är bra tryck. Kan man göra någon gång om dagen, va? Helst ska man göra det några gånger om dagen. Sen också kan man ju, alltså att man bryter överhuvudtaget att man tar pauser. För det är det som är, man vet att man stressar bara på så går man på nytt och sen kollar man sin mobil. Man, kollar på, man är hela tiden upp. Det där som att gå och posta ett brev på utan telefonen som man gjorde förr, det gör man ju inte. Lägga telefonen och sen ta. Lägg undan den, ta pauser, tupplurar, fötterna mot väggen. Gör du det? Ja, jag tupplurar faktiskt varje dag. Ja. Och det behöver inte vara så lång tid ju. Nej, mellan 10 och 20 minuter kanske. Jag vet att ett av dina råd är att man ska ge komplimanger. Ja. Det är vi inte så bra på. Nej. Nej, man glömmer bort det i den här stressen antagligen. Ja, det är otroligt härligt att ge komplimanger. Mm. Du är jättefin. Ja, du med. Nej, men det, man blir glad av att ge komplimanger. Men man kan ju också ge komplimanger till sig själv. Att det är ju också en stor del och nästan den svåraste saken. Att säga att gud, jag är ganska söt. Eller gud vad jag är bra. Eller så. Jag ska ta bort det ganska. Utan man ska ju säga att man är söt eller bra eller duktig. Eller, och vad är det som gör att det är så svårt? Jag tror att vi har något inbyggt att man får inte glänsa och att man tror att man inte är tror något. Att du är något. Nej. Men alla kan ju glänsa. Mm. Och det finns ju plats för det för precis alla. Mm. Men också det svåra med typ att ge en komplimang, det är ju faktiskt att inte säga tack och att låta den landa. Ja, just det. Det har jag tränat på. Det är väldigt svårt. Och inte börja byta samtalsämnen. Nej, eller... men den här gamla trasan köpte jag på rea. Ja, just det. Utan man verkligen bara står och... Känner in det. Jag tycker nog ganska bra att säga tack, men man behöver inte säga så mycket mer. Nej. Gå ut i naturen, jag tror det heter biofili, alltså att det finns något grundläggande i oss som behöver naturen. Och det finns ju någon sån här forskning som är på att en skogspromenad på 20 minuter, en halvtimme, kan ju stressa ner. Och då måste man gå i en skog där skogen är 70 år gammal, eller träden är 70 år gamla. Så att vi ska ju verkligen värna om urskogen och inte låta den huggas ner. För att det är något speciellt med att man kan se mellan stammarna. Att det är stora, höga stammar. Höga, Så om vi repeterar dina goda råd här, för det är inte så svåra grejer egentligen. Nej, ta pauser. Andas, ta pauser, ge komplimanger. Och gå ut i skogen, en gamla skog helst. Och sen finns det ju massa roliga grejer. Ja, så finns det ju jättemånga bra råd i din bok. Och den ska vi lägga ut på min hemsida verkligen. För att om det är någonting folk behöver så är det stress av
hantering, att lära sig själv att hantera sin stress. Men de där pauserna är nästan det avgörande, säger många stressforskare. Ja, eftersom att vi inte ger oss tid till återhämtning. Nej, och grejen är att man tror ju att stress bara är att jobba mycket. Det är det ju inte. Att, stress är ju också alla de här tankarna, alla orostankar, att någon i ens familj blir sjuk eller att det som ska barn hända. Blir, ja, men sån här oro. I Indien, som jag ska åka till imorgon, vilket är väldigt härligt, men där säger de alltid så här: don't worry, worry won't help you. Nej, och det tycker precis. Jag är så... Ja. Det är en bra slutord till det. Ja. Ha så jättetrevlig resa. Tack.